Hej! Välkomna! Idag ska vi öva på någonting ganska kul. I varje språk så finns det tungvrickare. Det där är tungan. Och vricka. Om man vrickar foten, då böjs foten så att man skadar den. Så en tungvrickare, det är nästan som man skulle bryta tungan när man säger dem. Alla språk har dem. Här kommer några stycken på svenska. Det som är bra med tungvrickare, det är att det är som ett muskelpass för munnen. Man måste anstränga munnen jättemycket för att säga tungvrickarna. Jag ska förklara lite grammatiskt också hur tungvrickarna fungerar. Då kör vi med tungvrickare nummer 1. Flyg, fula fluga, flyg. Och den fula flugan flög. Det är inte lätt att säga den. Därför man växlar mellan olika vokaler. Flyg är ett y. Fula är ett u. Fluga är ett u. Och sen säger man flyg igen, vilket är ett y. Så flyg, fula, fluga, flyg. Ni ser min mun när jag växlar mellan u, i, u, i. Säg efter mig. Flyg, fula, fluga, flyg. Lite snabbare. Flyg, fula, fluga, flyg. Det var hälften. Nu kör vi andra hälften. Och den fula flugan flög. Då växlar vi mellan u och ö. Och den fula flugan flög. Säg efter. Och den fula flugan flög. Jättebra jobbat! Ska vi köra hela? Flyg, fula fluga, flyg. Och den fula flugan flög. Jag skriver upp texten här och så säger du den 3-4 gånger. Då kan du pausa. Många svenskar har svårt att säga det här. Det är svårt att växla mellan u, i och ö när det är så lika ord. Då kör vi en till tungvrickare som är svår att säga. Packa pappas kappsäck. Det är ju inte svårt kanske att säga en gång. Men om man ska säga snabbt. Packa pappas kappsäck. Packa pappas kappsäck. Packa pappas kappsäck. Packa pappas kappsäck. Pappa kacka. Då blir det så där. Packa, packa, packa. Man vet inte vad man ska säga. Träna att säga packa pappas kappsäck några gånger. Jag skriver upp den så kan du träna och säga den.
Och ju snabbare du säger den, desto svårare blir det faktiskt. Vi har en till tungvrickare som, den är inte svår att säga egentligen. Men om du säger den snabbt så blir det bara kaos i munnen. Det är 6 laxar i en laxask. Det som är jättekonstigt här, det är att man växlar mellan 6 laxar i en laxask. Så på vissa är det X och på vissa är det SK, så att man byter ljuden. Och det går jättebra att säga en gång, kanske går jättebra att säga 2 gånger. Men om du säger 6 laxar i en laxask, 6 laxar i en laxask, 6 laxar i en laxask, så blir det till slut 6 laxar i en laskask. Det är svårt att säga laxask. Jag skriver upp den så kan du träna och säga den också. Nästa ljud är 7. Ljudet sitter liksom här framme. 7. 7. Alla ord börjar på och sen har vi en blandning mellan U och Ö. Ska vi köra? 7 sjösjuka sjömän sjönk på en sjunkande båt. Den är inte svår att säga egentligen, man blandar inte ihop bokstäverna, men det är jättebra mungymnastik. 7 sjösjuka sjömän sjönk på en sjunkande båt. Säg den några gånger med flyt så att ni inte hackar upp så att det blir 7 sjösjuka sjömän, utan mer 7 sjösjuka sjömän sjönk på en sjunkande båt. Säg den nu. Det var allt för tungvrickare idag. Nu kommer alla tungvrickare en gång till. Jag skriver upp dem och sen så kan ni säga dem flera gånger och pausa. Gå gärna med i min Facebookgrupp Svenska för nyanlända. Jag har en Instagram också. Svenska med Marie. Gå med där, jag lägger upp lite allt möjligt. Jag är mycket tacksam att ni följer mig, att ni tittar på mig och mina filmer och att ni framförallt lär er svenska. Tack så mycket! Det var allt för den här gången. Vi ses i nästa film. Hej då!